kommer hela kvällen. Och så kom han nu, så kom han nu. Ja. Ja. Det var så fint där borta. Ja, han var uppe och glösa. Ja, ja. Ja, det var det. Och så ja, det är underbart där. Ja, så var vi där och åt sån där tunnbröd. Ja. Fick du någon guidning och gubbarna där då? Nej. Jag ser från honom från morgon som är något som letar borta. Nej, men de pratar lite av vindar. Vera älskar stenåldersljud, det måste ju vara där inne. Ja. Och den typ hon har. Men var det Harry som kom? Åh, tänk att han kom idag med... Han har precis, jag var inne i den märkesaffären, med märkskläder. Där borta vid kroken. Ja, kroken fort där. Ja, det var nog fint där. Eller? Jag har börjat kratta, men det är inte det. Det har regnat. Nej, det är inget kul. Eller? Och nu ska vi se! Men Vera, var du glad när din kille kom? Ja, jag var ju så lycklig. Tänk att han kom. Sen när han började komma, det är precis som att, ja, men är det som det ska vara. Ja, nu ska det vara så här, vi ska vara tillsammans. Ja, Harry vill nog flytta hit. Ja, det tror jag säkert. Han trivs jättebra. Han var ju slutligt gjort det här ifrån igår. Var han? Ja, det är mycket lite. Ja. Han var ju fri. Då kommer han ju upp när vi sitter i soffan och tittar på TV lite på kvällen. Och så kommer han ju. Så lägger han sig upp. Ja, det och där är mina ben som ligger på blekning, älgben. Okej, okay. Vad heter det? Har du, är du klar? Är det någonting? Nej. Det är någon som har ringt. Oj, det är... Jag har inte det där. Ja, nej, och jag har ju varit hemma så jag tänkte att vi är ute och vi märker när det kommer. Men alltså, har du nu mer kiss kvar i kroppen? Det är inte ah, tomt nu. Hej Harry! Nu kommer han till dig, Vera. Han är ganska kär i henne han också. Ja, han är det. Ja. De är så svåra. Hej gubben! Om du är här så ska jag visa dig allt jag har här med dig. Vera! Det är skitironi. Alltså det här brukar funka. Ja. Hej gubben! Och du är duktig. Jag kan inte, som jag sett, det är så här. Nu kommer Harry också. Idag har vi luggat lite grann på skärten och försökt.